Varning! Nekrobaterna kreverar används ett väldigt fult språk som kombinerar könsord och svordomar på ett ganska imponerande sätt. Bli inte upprörda över vad som sägs och var gärna över 18 år så vi slipper arga föräldrar som skyller dålig uppfostran på oss. Det är bara frustration och återspeglar inte på något vis våra åsikter. Vi är egentligen jättesnälla. Jag sa bara jävla skitsel. Det får man nog säga, det är inte så fult. Nej, men det är väl själva som förbannade jävla pissfilsjävel. Var det fet och ful och skit det på? Men ditt jävla äckliga sexmongo. Varför går han inte ner för helt? Jävla skit. Idag ska vi spela Ghost and Goblins. Vi ska klara ut spelet flera gånger. Ja, vi är skitbra på det här. Vi ska se. Oh, visst, ska vi välja? Ja, det är ju få som känner till det, men vi som är väldigt vana vid det här spelet. Player One ready. Vad hände? Ja. Alltså, vad fan förväntar han sig att få ut av den där dejten? Han tar av sig rustningen och sitter i kalsonger med henne, liksom. Ja. Och så har man ju cockblocking son of a bitch. Hon sitter fortfarande med kläderna på sig. Hon, ja, jag vet hur det är. Han vill leka lite och hon tycker hon är lite osäker fortfarande. Om hon så vill hon ringde Firebrand på mobilen och sa, du kan komma hämta mig liksom, nu är det så krisläge. Ja, precis. Framerate var ganska taskig i det här spelet, jag säger. Ja, den är mycket sämre än Metroid Dark Souls, självklart. Ja. Det är många som inte vet det, men Metroid Demon Souls och Dark Souls, det här är den andliga föregångaren till det faktiskt. Ja. Ja. Au. Det är... intressant. Jag ljuger. Uppenbarligen! Som om någon överhuvudtaget trodde på det. Men sitter någon där hemma så här. Va, på riktigt? När man har en teknik. Ah! Ja, jag kan tekniken för att spöra den här jäveln i alla fall. Ah! Ah! Ja, vad gör du? Vad fan? Över två? Okej, ja, vi kör två. Du ser som kattögon! När du snigger ligger där, du ser som kattögon och så en liten ful mustasch. Jaha. Ja, det var Play 2 alltså, den här osynliga jävla grejen, men... Vad fan är Play 2? Åh, vad är Play 2 i spelet då? Jag vet inte. Man kan välja Play 2. Jag har ingen aning faktiskt. Man kanske råkade lämna en kar där i menyn och så... Så här, rulltestningsgrej eller någonting. Ja. Som Konami-koden va? Ja, det är skithäftigt. Det har ju ingenting med det här att göra mot det här Capcom. Men det är faktiskt lite rolig historia. Ja. Så vi likade kan dra nu. När de håller på att testa Gradius. De skulle buggtesta det och kolla så att allting satt ihop som skulle. Ja. Han som buggtestade spelet var inte dugg intresserad av det. Han tyckte det var hemskt dåligt. Att han tyckte det var illa, tyckte jag. Ja, precis. Och vet du, that's how you do it, boy. Uh-huh. Nej, det hade inte. Tror jag. Han satt och buggtestade spelet i alla fall och han tyckte att det här... vad fan! Loppade ner, nu är det min tur. Skit. Fan! Ja, och vi har fattat en jävla bit kvar. Man får sakta sig långt här. Ja, och för att ta sig igenom spelet lite mildare så lade ni in en kod. Upp, ner, vänster, höger, B, A, start. För att lättare kunna ta sig igenom spelet, för att slippa börja om och vet, förkämpa med spelet. Han ville bara kolla så att allt stämde liksom. Ja. Och sen glömde han ta bort den koden när han väl lanserar spelet. Så det var lite, roligt. Och kniven. Vad så länge? Fan snabb den då. Ja, den är jättebra. Nej! Fan, jävla skitspel. Vi kommer inte klara ut det här i alla fall. Det känns nästan som det. Ja, vi är lite ringrostiga. Det är bara... Vi försöker bygga upp lite suspens nu. Om man satt själv nere i källaren hos morsan så skulle det nog inte vara något problem. Hemma hos mig alltså. Eller inga problem ska vi inte säga att det skulle vara... Nej! Fan, ett jävla kukiga helvetes rövhåls fan jävel. Vad fan, jag tog ju rustning ju! Nej, det var ingen rustning, det är bara poäng. Det var mina själar. Ja. Ska jag visa på det? Fan samma va? Ja.
Fireman. Ja precis, det är den där bakåt. Du spelar med jävligt lätt nu. Kan jävla skiten bete sig nu. Jävla skiten. Alltså hade jag blivit av med röstning och sprungit runt i kalsonger, jag hade inte varit så kaxig då längre. Jag hade faktiskt känt att, jag tror jag ger mig här nu. Åh, det är den där grejen. Den är med i många Capcom-spel. Ja, Bionic Commando har något så grejer. Det är någon sån här... Jag vet inte var den kommer ifrån. Det har bara blivit någon sån här ikonisk grej för deras spel, känns det som. Ja, det var som var första spel som hade. Äktigt schysst också. Kontrollen är så jävla stor. Åh, jävlar, det är de där jävla... Jag tycker det är som varmkorvar. Jag tycker det ser ut som... Eller lite varmkorvar, men vet... French hot dogs. Okej, de skjuter på mig också. Vad fan ger? Det blir fan inte Space Invaders. Och denna jävla, den jävla killen. Akta dem. Nej, vad fan också! Enhörningen. Enhörningen? Ja, den heter så, Unicorn. Jaha, jag trodde det var en lugg, han hade en röd liten Tintin-lugg. Jag förstår inte varför den heter Unicorn, det står så i alla fall i manualen. Ja, det är mycket skit i manualen. Ja. Det kan jag, tycker jag tror han heter Cyklop på, vad heter det, i japanska versionen. Är du? Ja, oh, jävlar, ja just det. Nej, vad schysst, då får vi behålla knivarna i alla fall. Ja. Ja visst, jag tar lite poäng, det är lika bra. Ja, då vet man vad man gör dem sen. Jag vet, jag kanske inte får växa liv. Åh, oh, jävlar vad snabb han var! Fan! Var du? Din tur. Ja. Gain over också. Game? Ja, det såg ut som att det stod gain over, bara för att det var så... Sluddigt och kluddigt. Ja. Det är skitmånga spel, samma sak med tröjan och allt det där. Ja. Det är för övrigt tröjan, fast det finns inte OÖ i Amerika. Ja, precis. Eller i Japan för den delen. Vet du det? Japanesiska. Ah, jävla skit! Du ska inte hoppa på det. Nej, tack för informationen. Åh, oh, jävla... Vad gör du för någonting i spel? Får man poäng? Ah! Jag vet inte, jag har ingen aning. Oh. Det låter som gasts, vad fan! Varför är det jävla äckelunga där ute? Är det? Ja, som skriker och gnäller och gråter och låter illa, jävla skit. Tuntunga, väx upp för fan. Ja. Oh. Continue var det där längst nere. Okej, okay, ta den. Okej. Okay. Oj, vänta, det är jag som tycker. Ja. Two players. Och så tog du en spel i alla fall, vad fan! Jävla elak du är. Usch. Jag vann! Ja, jo, precis, det var en tävling. Jag tänkte det går mycket fortare om vi turas om istället. Ja, jo, det kan vi göra. Efter varje död, för det här känns... Jag hoppas ni gillar första banan, för ni kommer se mycket av den. Ja. Skiter i poäng. Nu måste man ta sig framåt. Nej, den vill jag inte ha. Oh, schysst. Det där var jättenära. Ja. Aj. Nej, fan också. Det ligger en fuling där. Kom igen, David. Och så fågeln. Jävla skit. Kom förbi checkpointen då. Jag hoppas det. Det är den vid skogen tror jag, som man springer iväg på. Jag tror man... Om man ser slottet där borta. Jag tror det var moln förut. Jag tror inte att det var berg. Jaha. Det fula jävla moln tänkte jag. Ja, det är inte konstigt. Men... Det här har faktiskt varit ett spel som man har varit roligt att se. Det kanske de har gjort, jag har ingen aning. Men
se en remake på. En absolut. En snygg remake, inte en 2,5D bullshit, utan gör det liksom snygga HD sprites och ett ja, sådär liksom. Om det inte är typ riktigt snygga 3D-modeller som typ som vi såg nu i, vad heter det, nya Guilty Gear. Ah! Ja, jo, men det har du 2,5D på ett snyggt sätt. Det är perfekt så här, eller det är perfekt 3D sidescroller och sån typ av 3D. Jo, men då använder man ju cell shading, så det blir en helt annan. Eller använder de det där först än? Jag vet inte, det kanske de gör. Det kändes så jävla tecknat. Och så sen när man bred kameran och vart det 180 grader. Jag trodde det var 2D sprites, ja. Ja. Tills de bred runt kameran. Det är jävligt snyggt trailer. Oj! Tjockigt i farbror. Man kan få guld... Eller vänta, det är kanske inte är för senare spel. För den där. Ja, man kan ju hoppa och vända sig i luften, ja. Ja, det är så jag är på Firebrand. Ja, precis. Jag bara tänkte... Jag visste inte att man kunde hoppa så snyggt, liksom. Det måste jag säga. Så här, liksom. Spel blir så jävla obehåll, tycker jag också, just när det är svart bakgrund. Det känns så väldigt så här dystert och insligt. Oh. Jag har varit med i spelar man sänkt i skogen med små ljus som rörde sig bakgrunden och sådana skit. Ja, precis. Jag tar det lugnt, följer. Sådär, ja. Död. Vänta, så still nu gubben. Ställer vi trädet, flyttar lite fram. Vadå? Ställer vi trädet, alltså så att trädet... där, ser, kolla ögat på. Åh, jäklar! Det, alltså han är bara skinn och kalsonger och hår. Ja. Det svarta, det är för att det är så mycket svart bakgrund, så... Du ser magen på han nu såhär. Åh! Vad heter han? Arthur? Arthur. Som Bridan. Ja. Eller kungen eller vad det var. Och så han är påhittad så är det inte... Ja, men det... Eller jag vet inte, det har faktiskt varit en kung som heter så... Den här Arthur är inte påhittad i alla fall. Jävlar vad lågt han åt det. Och nu continuas han slut. Eller... Ska du testa en gång? Ja, jag gör det. Du verkade vara ganska bra på det. Nej. Nej. Continued. Då får du börja med knivar också. Yes. Åh, då kanske man får börja... Åh, titta! Jag får börja där. Oj! Ja, oh, du får det. Ja, jag menar sån. Okej, det var ganska snäll ändå. Ja, nu jävlar, nu tar vi det här. Nej, det gör vi inte. Your fate in your friends is yours. Jag tycker han är så jävla rolig, han Palpatine och han är... Ja. Åh jävlar, ska han komma mitt i ansiktet? Han har så jävla rolig röst. Ja, men han har en sån här röst man skämtar om. Han har så här... jävla kruka jävel. Var inte kruka sånt där grejer, jag tror. Jo, det var det. Den släpade det stackars offret med sig. Är det så här... Jag vet inte, han... Jag tycker bara att det låter så roligt när han säger det så här. Luke säger, your confidence is your weakness. Your faith in your friend is yours. Och så säger han, your faith in your friends is yours. Han blir sur också när han säger det. Ja, precis. Det är skitroligt. Hörru du, frågasätt inte mitt självförtroende. Jag har faktiskt kämpat länge med att få det med senast ut. Ja. Det var lätt att få jobb liksom. Står där inne på ICA. Ja, vi jobbar här. Bara, nej, du ser för jävla ut. Gå in här. Men jag kan inte få honom att jobba. Jävligt det här. Jag har fått lite Palpatine. Men ditt jävla äckliga säckmongo. Och så skjuter de med grillgafflar också. Ja, precis. Jävla gröna handtag. Nej, men det är väl självaste förbannade jävla pissfittsjävel. Det var inte så riktigt svordom, men riktigt mening. Fan, jag gillar det. De ser ut som en jävla... Jag vet inte, korvbröd. Jag tycker de ser ut som korvbröd, de där. Ja, så för en shotdog. Ja, jag sa säkert det. Det gjorde jag. Paint me like one of the French shotdogs. Ja. Ser man Leo sitter där och bara... Fingerfärg och helt så här. Inget ont om... Äckliga jävlar. Människor med handikappade... Ja, tack David för att du framstår så jävla icke-nazi.
Det är roligt att du inte reagerar för efteråt också. Nej, vad fan ska jag säga med den saken? Det är dans! Du är den feta fan jävla styr. Vi klarar bara! Yay! Bravo, Nakai! Panik och Jörven då! Men! De måste ju landa på marken. Oh, töntigt. Samma Belmont hade aldrig gjort sådär. Nu är det inte. Nu är det min tur, bana två. Ja, nu får du spela vattenbanan. Fan vad kul. Vattenbanan är bäst. Vattenbanan är fan sämst. Ja. Har du tänkt på det? Det är 2D-spel, så det är inte. Det ser ut som ett stort jävla gödselberg. Åh, oh, shit, den här skiten. Åh, oh, den här, ja. Det ser ut som ett stort jävla gödselberg som man ska in i. Ja. På kartan där. Aha. Pitfall Harry-grejer här i alla fall. Det var snällt. Så gamla spel, man hoppar och så dör man med där liksom. Ja. Och staden, det här tycker jag också är så obehagligt. De kastar grejer på fönstren och här. Det kommer ut grejer. Ja. Den här staden, just med tanke på hur... Nej! Vad fan! De stod ju där. Aha. Bottnar ju för fan. Ja, precis. Bottnar då en gris! Bottnar för fan! Jag vill bara försöka... Ja, jag kör. Det var ju... Skönt ändå, var snäll ändå med Continuum tycker jag. Ja, att man får starta på så bra ställen. Ja, men precis, ska du får ju börja i staden också. Så du kommer jävlar! Check på anten. Staden blir så snuskig, för den påminner mig om Claymore. Ni, en anime-serie, eller manga från början. Anime-serie, shonen. Nej, alltså det påminner om en tecknad serie. Vad fan, David? Nej. Nej. Du är duktig. Ja. Innerst inne. Jag tittar inte på den jävla bög jävla skitserie. Vad heter det om det bara är massa tjejer då? För det är inte en shonen, det blir en massa tjejer bara som springer runt och håller på. Det, jag vet inte. Det heter hentai. Vad heter det? Ja, precis. Nej, det är en tecknad. En tecknad serie från Japan. Ja. Som är... Jävla skit. De hatar dem där. Ja, de är vidriga. Kör igen. Jag har skyddat ett liv kvar till och med. Ja. Kan jag komma till saken någon gång? Ja, precis. En sån här tecknad seriefilm. Ja. Från japanesernas land. Som är väldigt så här, medeltida och mörk och lyster och blodig och kladdig och gore liksom. Ja. Och den är riktigt cool. Och det påminner lite om det just när det är så här skitigt och trasigt. För det känns inte säkert någonstans här. Det är liksom inte så här, ett mysigt arkadspel, utan det är snarare så här, fan vad jobbigt. Jag mår dåligt. Bort. Nu känner jag mig som en jävla fanboy, men faktiskt lite Dark Souls-grejen där. Det, jag skiter ner mig vart jag än går där. Ja. Vad fan är du och jag sitter och spelar? Då känner man sig säker och cool och kaxig. Men sen så fort man spelar själv, då bara... Ja, precis. Jag börjar gått över lite grann och nu märker jävlar. Man att... Åh! Vad samma var! Han är fet och ful och skiter på mig. Sjukt då, ska du se det rätt där? Ja. Jag ska börja sig på samma ställe. Det är en riddarklubba. Va? Du har en liten pinne där, träpinne och så... Ja, klubba, ja. Slickar på ansiktet. Jo, det påminner om det och så Berserk. För det är också en sån där mörk dystiserad, allt brinner och folk dör. Ja. Vad fan ska du åka ner till för? Jävla helvete! Nej, vad fan håller jag på med? Vad håller på? Jag kommer börja ner och skita på den här uppe. Jävlar. Han skiter fan på en på riktigt. Nej, men vad i helvete? Fula jävla skitstad. Ja. Bo fula jävla Gorrons i byträden. Gorrons? Ja, på Södra. Stengubbarna. Ja. Och så fan är exakt... Eller exakt gör de inte. Dum. Börja tänka på bosslåten i... Battle of Olympus. Vad är det här? Jag kommer inte ihåg vad det. Vad fan? Seriöst, jag tar upp hoppknappen. Jag gjorde det så jävla ordentligt, men det spelar ingen roll tydligen. David! Vad är det, David? Jag tror det var en bugg, ja. Oh. Jag tror inte det var... Bugs Bunny, tror jag att det var. Jag såg det, jag känner till buggar ganska bra. Jag uppfann buggen. Ja, precis. Bra. Jag tjänar 10 miljoner om året på att bara sitta med. 4 buggar och Coca-Cola. Åh, vad smart. Då kan man skippa lite. Gå upp där direkt. Och jag vet ett ställe. Nej. Åh.
gå åt sidan här istället. Jag tror det är ett ställe, om man går upp för trappan här så kommer det dyka upp. Ja, precis. Då kommer det dyka upp. Nej, gå inte upp där. Om man går upp för trappan, då kommer det dyka upp ett vapen som man måste ta. Och det är ett jävla skitvapen. Kniven är typ det bästa som man kan ha. Så gå inte upp för trappan, gå upp på något ställe. Men kan du sluta vända om, en feta jävla mumitroll? Där, ja. Vad fan! Är det sant? Är det sant? Är det sant? Är det sant? Det är inte det. Jävla surgubbe jävel. Förbannade jävla bolsjeviks kuksugande jävla horras förbannade herpesfitta till kuksuga jävel. Påminn mig om att vi måste pipa ut saker sen. Ja, om det blir alldeles för... Ja. Pitcha ner och dra det jättelångsamt. Det ser väldigt bra. Oh, jävlar, jävla skit, helvetes jävla. Fortsätter det liksom. Hela den här videon kommer bli bip, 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 bip. Jag sa inga allt för fult ord, jag sa bara jävla skit, helvete. Ja. Det får man nog säga, det är inte så fult. Ja. Nej. Han får lite för oss. Jag gillar han kastar dem som såhär cool nice också. Ser du, han har såhär, tjej, han har handen bakom såhär. Vi fortsätter nästa gång. Vi ses då. Okej. Hejdå. Hejdå. Hej, välkommen tillbaka till Krabaterna spelar. Vi håller på och bråkar med de här jävla asen i Ghosts and Ghosts heter kanske i Amerika. Nej, det heter likadant här. Ghosts and Goblins. Gör det? Ja, men det är Ghosts and Goblins. Det finns. Heter det så här? Ghosts and Ghosts heter i Amerika tror jag. Ghosts and Goblins i Europa. Om inte tvärtom kanske till och med. Akta! Oh, nej, vad fan, jag kunde inte gå! Jag kunde inte röra mig överhuvudtaget! Ingenstans kunde jag röra mig. Helvete, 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 helvete! Ja, bra! Kom igen, checkpoint. Sen man måste trycka neråt som fan när man ska... Ja, jävla gubbjävel. Hur fan ska han kunna rädda någon alls? Ska inte ens klättra en jävla stege för fan? Ja, precis. Den jävla skitjävel. Ja, kul. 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 Ja, man inte ens reagerar, hur fan går det där till? Ja, jag vet inte, det är hur går de där plattformarna till liksom, hur fungerar de? Jag var så jävla besvärad? Befulad? Hela jävla fitstaden från början, fast så svårt är det inte egentligen. Nej, det är bara... Men kom igen, när man har spelat igenom det 20 gånger. Åh, varför är det så där då? Hoppa faktiskt, hoppa. Jävla grodplats. Grodplats. Grodbräs. Ja, titta. Vi inleder starkt. Det är så varmt. Jag vill med flit. Ja. Fint väder. För du ser jävligt varmt ut där. Det ser ut som såhär rått i luften, det är jävligt. Varför tappar han skinn och grejer? Jag vet inte, han är ju skadfått så jävla stödsätt i alla fall. Nu får du, Arthur. Fan, du testar lite också. Det här, det. Du får köra lite du också någon gång. Du kan köra. Alltid jag. Du kan gasa. Nej. That's what, nej. Pippa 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 pop. Pippa rappa de pippa poppa da pom pring. Jaha, du blev du bara säger pring. Ja, pring. Ni vet vad som väntar. Du är ditt feta jävla helvetes kuksuga skitmonster. Hej, han rycker till också. När du skjuter på honom så att det är verkligen han håller emot så alltså... att inte skrika till. Han kommer nog dyka upp igen. Han kunde skjuta på. Helvete. Jävla skärthålsmonsters jävel. Skjut den här bakom dig. Nej! Pan, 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 pan! Ja. Ska vi klara ut det? Jag vet inte, det var skitspel. Ja. Varför tog du en tvåa där borta för? Jag vet inte, det är jättedumt. Det här är väl andra bossen och sånt där. Ja. Nej, men Nakadai, vad i helvete håller du på med? Du är helt jävla dum i huvudet, vad är frågan om? Hoppa. Hoppa! Nej. Jag är någonstans.
Är vi kvar på den här jävla banan när avsnittet är slut, då känner jag att då behöver jag nog in och slå mig i ansiktet med en spegel eller någonting. Ja. Va? Det lät jättekonstigt, jag är inne redan. Ja, precis. Ja, du ser, det här spelet jag med dig. Du bryter ner hjärncellerna. Ja, precis. Men det tar lite utmaning. Hår, käften är inte utmaning, det är bara svårt och trasigt. Eller man blir trasig när man spelar. Ja, precis. Kontrollerna funkar ju skapligt bra liksom. Ja, fast de är lite, de är så jävla kantiga och knackiga, lite som Dragon Age 2. Dragon Age, jaha. Ja, men jag tycker det är jätte såhär... Jag hoppas att du skulle göra en jämförelse med ett annat spel. Nej, men så illa är Dragon Age 2. Vad fan! Jag kan inte relatera till det. Nej, ingen bör relatera till det. Det är ingen, det är bara springa hela vägen upp, för det är fan mig lättare att göra det. Och möta dem såhär, för de kommer nog tillbaka, ska jag gissa på. Vad i helvete! Fittspelsjävel, jävla skit. Jag testar också. Va? Oh. Nej, det är så frustrerande. Alltså, det känns inte som att man själv är fel många gångerna. Nej, precis. Och... man känner att det spelar, men det är roligt också när det är... när det blir så att man... när man spelar ett spel så lär man sig dumt jävla... dumma grejer spelet gör, liksom. Dumt fast man diskuterar. Man blir bra på att... på spelet för att... Ohoho! Han räddade mig. Ja, han räddade dig där. Nu ska han ha en liten kväll för det, tycker jag. Ja. Eller... alltså, är det de som bor här? Är det jag som... har de hjärtat tatuerade på axeln? Ja, jag tänkte precis säga det. Han har en sån hjärta med pil i, vet du. Ja, och så har Spiros också. Ja. Och så en jävla översitta gubbjäv som hänger på Mallorca. Ja, och en till Mallorca. Ja, jag kan säga... Mallorca. Oj, det är inte ens det heller. Va? Mallorca blir det. Ja. Det är som så kul. Så bara, man ska åka till Mallorca och få lite bränna då kanske. Ja, precis. Jävla skitgubbe. Men gå ner! Nej. Alltså, varför går där, han inte ner för hela jävla vägen? Ska man behöva... jävla skörtgubbe. Alltså det är helt jävla CP. Ja, det är det. Ja, hur som helst. Oh. En gång till. Ja, vi bara sitter här och spelar och småkantar oss. Aha. Ja, det är jobbigt för att vi där. Stressen ökar. Han spelar toning också. Nej, vi klipper av där. Ja. Man kan bara stå här bara en så. Fan, vet jag att jag spelar in idag, jävla skitjävel. Okej, vi ska inte klippa någonting. Det där ska vara med. Ja. Ja, perfekt. Vet du att du spelar in idag? Ja. Oh. Okej, det där var där. Va? Ja. Vi ska inte klara ut det här. Vi kommer inte klara ut det. Jag vägrar klara ut det här. Ja, vi har bara 13 minuter på oss. Och 12 minuter på oss. Sen har jag kört. Sådär jävla fart i så fall. Ja. Kolla, det ser ut som ett jävla dyngberg. Så här, man måste... ja, precis. Vad heter det för någon? Gösselberg. Det är en jätte som har lagt ut en jävla... gösselstressel. Tömt ut tarmen där. På. En tönt ut tarmen? Ja, han har tömt ut tarmen på slottet och allt det. Ja. Kan du resa dig, jävla helvete? Det var bästa stället han kunde hitta på en jävla stad. Ja. Vad fan! Död och ditt förbannade feta helvete sas. Gå. Och där är så minion som är gjord av hans jävla stol. Ja. Skitkorv och grejer. Han ser ut som sikte. Litegrann. De har det här liksom sura... jaha. Okay. Vad i helvete, är det sant? Åh, vilka jävla kuksuga. Åh. Oh. Snart drar jag ut den här kassetten, sen dödar jag alla mina grannar med den. Ja, gör det. Tja. Hoppa, retard style. Ja, det är bra. Golden sign. What the hell are you doing? Vad håller hon på med att kika ner hela tiden på en?
När man springer där nere, ja. Och släppa ner lite jävla grejer på honom. Alltså det är ingen idé att du gör det, fan... Är du säker på att du kommer tillbaka? Ja, eller nej, jag vet inte. Men det går fan fortare att ta sig vägen hela vägen dit. Det är större risk att dö när man är... För nu är det ingen som kommer efter det där. Nej, precis, det är sant. Jag tror faktiskt inte fan att det är lättast. Vad fan gör han? Men ditt jävla mongo, kom hit då för fan. Då får inte jag befinna mig tillsammans här. Ja, lite till då. Jävla feta helvete. Nej. Nu ska vi se om det går då. Ja, men släpp stegen och ett jävla skitriddar helvete. Han är så jävla... Kolla, kolla, gå! Fast kan föreställa på något sätt. Inte människa han kan... Nej, föreställa en jävla skithög till... Arrogant... Men släpp stegen! Ja, du, jag hatar den jävla skiten. Vad fan gör han för någonting? Och nu är det dags för CP-hiss. En fjäril där borta. Fjäril, en kråka där som... Din definition av fjäril, tycker jag säga. Vad roligt att jag säger aldrig fjäril när det är en fjäril. Och nu säger jag fjäril. På, ja. Fan. Hoppas jag har fått en check på det. Har vi säkert inte fått. Jag trodde för en sekund att du skulle dö när den undrar vatten. Jävla skitplattformar. Ja, alltså, kan ni försöka göra lite? Schysst. Ja, och där man sprinkrar till min jävla ost. Här är den till unicorn, tror jag. Men! Han hoppar! Ja, schysst. En till! Och det är två till och med. Men! Åh, fuck! Nej, eller vänta. Nej. Jag kan inte. Jag kan verkligen inte göra det här nu. Jävla fitt gubbjävel. Får bara om jävla hamn, skithålsvägg, klinkers, tegel, fitt muggel, jävel ställe. Jag försöker en gång till. Jävla horspel. Vi är jättekramen här. Jag tänker av. Ja, men då ses vi nästa gång på krabaterna kriburar. Kabuki. Ja, kabuki. Ja, hej då. Hej då.